Snart ska jag berätta sagan om länderna Koyania och Hexania. Men först nyheter från Sagonytt. God afton, här är Sagonytt med de senaste nyheterna om tomtar och troll. Vi börjar med vädret. Det är verkligen jättedåligt. Usch och fy och burr. Det regnar, ruskar och mullnar på mest hela tiden. Samtidigt visar en ny forskning att folk är lika glada för det. Alla är tydligen jättenöjda. Just i detta ögonblick så strosar folk runt i ovädret och ger varandra vänliga blickar och uppskattande kommentarer. Det finns inte en surpuppa så långt ögat når. Det har just kommit in uppgifter om ett undantag som bekräftar regeln. Det finns tydligen en person som fortfarande går runt och är sur ute på stan. Man har ännu inte kunnat identifiera vem denna vresiga vandrare är. Men man har fått in följande signalement. Det är en kvinna med lång näsa, högt hår och en bekväm cigarettbyxa av modern snitt. Vi återkommer när vi vet mer. Ni kan stänga av nu. Om tv-reportertrollet tänkte efter lite grann tror jag att han hade kunnat lista ut att den oidentifierade vresvandraren var ingen mindre än häxan Surtant. Ja, god dag, vilket härlig väder det. Vadå? Jag har väl inget väder med dig och god kan det vara så? Oj, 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 oj. Slog ni er? Hur gick det? Jag kan blåsa på det onda. Vill tant sätta sig där borta på bänken så kan vi hålla er i sällskap? Ja, så kan vi roa er med att sjunga visor och tankeväckande skillingtryck. Men så ni lugnar nerven en smula. Sorgeliga saker hända än i våra dagar min sann. Sorgeligas är dock denna om Elvira Madigan. Vacker. Tyst! Men herregud! Pratgubben, var har jag hamnat någonstans? Ja, du har fått sällskap av en grupp trevliga och omtänksamma människor. Vad fruktansvärt! Jag måste fly, var ska jag ta vägen någonstans? Ja, jag vet inte riktigt. Det finns ju faktiskt snälla människor lite varstans i samhället. Ja, men någonstans måste jag ju kunna ta vägen där jag får vara för mig själv. Ja, men du, nu vet jag. Skogen. Dit brukar folk gå när de vill vara ensamma en stund. En stund? Jag vill vara ensam resten av livet. Nu går jag. Till skogs! Varsågod, en kaka. Här har vi kaffe också. Åh, korintkakor. Det är min favorit. Så kom det sig att häxan Surtant, världens suraste och elakaste häxa, gick på sin allra första skogspromenad. Tror ni att hon tyckte om det? Nej, just det. Vad är det här? Jag är redan trött på skogen. Det är alldeles buckligt och... Var sitter knappen som man stänger av den här musiken med? Du menar fågelsången? Men den är ju vacker ju. Passa på och njut nu, häxan. Nu är du ju äntligen alldeles ensam. Och dessutom i en vacker och fridfull skog. Ja, ja. Jag har det väl rätt i. Men vad är det här? Jag är ju inte ensam, jag... Här! Hit får du inte gå. Här går ju vår gräns. Gräns? Ja, här börjar vårt land. Land? Ja, vi köpte 10 kvadratmeter från bonden för bara 5 kronor. Sen byggde vi en koj och startade ett eget land. Det heter Koyania. Om du vill komma in hit så måste du ansöka om visum och visa upp ditt pass. Pass? Visum? Ja, ett pass är något som visar vem man är och från vilket land man kommer. Passet visar man sedan upp när man reser in i ett annat land. I vissa fall måste man också ha ett visum. Det betyder att man har frågat och fått tillstånd av det andra landet att komma in och vara hos dem. Vad skulle jag vilja komma in i ert land för? I ert land är det ju fullt av snorungar.
Om jag skulle komma in i ett land skulle det vara ett land med bara mig i. Det är ingen annan fick komma in. Bara jag. Mitt alldeles egna land. Perfekt. Vilken idé. Nej, men förlåt mig. Nu var jag ouppfostrad. Så, varsågoda. Tack. Ja, man kan inte lämna barn i skogen. Aj! Utan att vara elak först. Vad var det där? Det var min magiska godispåse som nafsar och bits. När jag köpt ner i häxbutiken för 7,50 med rabattkupong. Fy vad du är elak. Tack, det var vänligt sagt. Men vad var det nu jag skulle... Ja, min idé. Nu går jag. Perfekt. Hörru du? Va? Är det här ditt ställe? Ja. Ja, det är min stugby. Stugby? Ja. Vad är det för någonting? Ja, det är en by av stugor, kan man säga. Och om man vill får man hyra och bo i stugorna. Ja. De här stugorna, hur är de då? De är inte hjälpsamma och trevliga och vill småprata och äta korintkakor och så, eller? Nej, då. Nej, de står mest stilla och är tysta. Perfekt. Då köper jag det här stället av dig. Men min fantastiska stugby, den kan inte köpas för pengar. Vad bra, för jag har inga pengar, förstår du. Men då köper jag den för... En banan istället. Men den är inte... Jag tycker inte ens om banan. Ja, men då var det väl dumt att sälja din stugby för en banan i så fall. Jag äter väl jag upp den så den inte förgås. Tack för en bra affär. Tack. Tack ska jag. Ja, då måste väl jag gråta då. Inte måste du gråta. Gå är vad du måste göra. Ja, det också. Så var häxan helt plötsligt innehavare av en alldeles egen stugby. Hon ser väldigt nöjd ut. Men vad ska häxan göra med en stugby? Vänta, nu förstår jag. Hon vill ju göra som kungabarnen i Kojania. Underbart! Ett helt eget land. Men det är någonting som saknas för att det ska vara riktigt mysigt. Nu vet jag. Med magisk rök som kittlar och bränns så trollar jag fram en helt tydlig gräns. Så där ja. Nu kan ingen komma in i mitt land. Här får bara jag vara häxans surtant. Och landet ska heta Häxania. Hej på dig, häxan. Hur står det till? Oh, nej, inte trollet Tryggve. Vad gör du här? Jo, förstår ni. Trollet Tryggve och de andra sagofigurerna var alla på semester i Gregers stugby. Där gjorde de allt som man gör om sommaren. Spela korv, läsa badminton och grilla böcker. Nej, men prat, gubben. Nu vart det väl ändå fel? Ja, förlåt. Det är lite rörigt i mina papper här. Det här är ingen stugby längre. Det här är mitt land, Häxania. Försvinn härifrån. Ni får inte vara här. Hörru du,
En sak ska du ha klart för dig. Att är man en fisförnäm sagofigur som jag är, så får man vara var man vill. Man får till och med vara i vägen om man känner för det. Så ja. Och är det här ett land och vi befinner oss i det? Ja, då är vi invånare och invånare kan man inte kasta ut hur som helst. Hörde du, trollmor? Vi är invånare i landet Hexania, men vad roligt! Måste man ha invånare i sitt land också? Jag har ju ett land för att jag vill vara i fred! Åh, så härligt! Att få vara här tillsammans med alla er. Det är inte härligt att vara tillsammans! Om jag ska vara här tillsammans med er, då vill jag ha en stuga som jag kan vara själv i och tjura. Ja, ja, alltså, din enda stugan som är ledig, det är ju stuga 1. Där nere. Hundkojan, så passande. Bo där, aldrig i livet. Ja, men, det är väl inget fel på hundkojan, den är ju ganska gullig. Ja, men vad bra. Då kan ju du och trollmor bo där då. Nu går jag och lägger mig. Så det så! Hörde trollmor? Har du tänkt på en sak? Ja, jag tänkte på en korv för en stund sen. Men nu är det tomt igen. Men vet du, jag tänker så här. Jag tänker på alla gånger som du har sagt att du vill åka utomlands. Hur är det du brukar säga när du säger att du vill åka utomlands? Jag brukar säga att jag vill åka utomlands. Just så brukar du säga. Och då svarar jag alltid att nej, det där med utomlands, det verkar både främmande och farligt. Så vi åker till Gregers stugby istället. Ja, som förra året. Sluta tjata nu. 107 somrar på raken har det blivit. Men då tänker jag så här. Att nu när Gregers stugby har blivit landet Hexania, då är du redan utomlands. Då fick du ju som du ville, lilla mamma. Ja, och det verkar ju inte särskilt främmande eller farligt, det här utomlandet Hexania. Nej, ganska trevligt. Påminner faktiskt lite grann om Gregers stugby. Idiot. Ja, det är jag. Godnatt, lilla mamma.